Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎንጎን መጸኩም መስሓውና ሲል ናይ ንጎን ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har kommit det med det dagliga ordet, broder Saladin och Sem. ሎም ድማ ሒዝናልኩም መጺና ዘለና ቃል ዓወት ካብ አምላኽ እዩ ድብል እዩ Och dagens ord är segern kommer från Gud. ዓወት ካብ ምንም ነገር አይተጸበዩ Förvänta er inte er seger från något annat. ኣብ ምንም ነገር አይተወከሉ Förtrösta er inte på något annat. ናይ በሐቂ ዓወት ኣብ አምላኽ ይመጽ Den riktiga segern kommer från Gud. መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ 21:31 ከም ዝብል I Ordspråksboken kapitel 21 vers 31 står så här. ፈረስ ንመዓልቱ ውግእ ተዳሊ ኣሎ ስዕረት ግና ካብ እግዚአብሔር እዩ Det står, hästen rustas för stridens dag, men segern kommer från Herren. ፈረስ ንውግእ ከተዳልዎ ትኽእል ኢኻ Du kan förbereda hästen för striden. ሰራዊት ንውግእ ከተዕጠው ትኽእል ኢኻ Du kan rusta upp en soldatarmé för kriget. ዓወት ግን ካብ አምላኽ ይወሃበካ Men segern kommer från Herren Gud. ኣብ ኩሉ ናይ ህይወትና ጎደና I alla våra livsområden. ኣብ ኩሉ ነገራትና ክንዕወት ልደሊ እንተኾይና I allt område där vi vill ha seger. ኣብ ዘለና እንዳሓዝናየን ነገር ኣይንወከል Så låt oss inte förtrösta oss i det vi håller fast vid i ኣብ det. ኣምላኽ ንወከል Låt oss förtrösta oss på Herren. ንኣብነት ኣብ ቢዝነስ ክትዕወቱ እንድሕር ደሊኹም ንዘለኩም ባንክ አካውንት ኣይትእመኑ Så exempelvis om du vill ha seger i det ekonomiska, förtrösta inte på det kapital du har i banken. ከይትኸስሩ መዳል Så att ni går förlust. ዝሃለዎ ባንክ አካውንት ገንዘብ ይሃልኹም ነገር ግን ትዕወቱ ገንዘብ ስለ ዘለኩም ዘይኮነስ እግዚአብሔር ስለ ዝድግፈኩም Så oavsett hur vilken en kapital du har i banken, förtrösta dig på Herren så kommer du ha framgång. ኣብ ኣገልግሎትኩም ፍልጠት ስለ ዘለኩም ካልእን ኣዝኹም ከም ትዕወት ይትሕሰቡ Så bara för att ni har kunskap i er tjänst med Herren, förtrösta inte på det. ኖ እግዚአብሔር ንስኹም ስለ ዘሎ ከም ትዕወቱ እመኑ Förtrösta på att eftersom Herren är med er att ni kommer lyckas. ምክንያቱ ዓወት ካብ ኣምላኽ እዩ Och det är för att segern är från Herren. ሪኹም ኩሉ ግዜ ዓወት ካብ እግዚአብሔር ጥራሕ ኤክስፔክት ዝገብሩ ሰባት ኣብ ኩሉ ነገራቶም እዮም ዝዕወቱ Och de som förtröstar sig verkligen på Herren och tror att segern är från han, de lyckas på alla områden. ኣብ ናይ ርእስኹም ነገርን ኣብ ዘለኩም ነገርን ኣይትወከሉ Så i er själva eller saker som ni har runt omkring er, förtrösta inte er på det. መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ ምዕራፍ 3 ካብ 5 ክሳብ 8 ከም ዝብል I Ordspråksboken kapitel 3, vers 5 till vers 8 står det så här. ብምሉእ ልብኻ ብእግዚአብሔር ተኣመን ኣብ ልቦናኻ ኣይትጸጋዕ ኣብ ኩሉ መገድኻ ንዕኡ ሕሰብ ንሱ ኸኣ ኣካይዳኻ ከቕንዕ እዩ ባዕለይ ይፈልጥ ኣይትበል ንእግዚአብሔር ፍራሕ ካብ ክፉእካ ርሓቕ እዚ ንሕምብርትኻ ፈውሲ ንዕፅምትኻ ድማ እንጉዕ ክኾነልካ እዩ Från vers 5 står det, förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Förlita dig inte på ditt förstånd. Räkna med honom på alla dina vägar, så ska han jämna dina stigar. Var inte vis i dina egna ögon. Vörda Herren och undvik det onda. Det ska ge hälsa åt din kropp, kraft åt alla dessa ben. እሺ ብምሉእ ልብኻ ኣብ እግዚአብሔር ተወከል Så förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. ኣብ ሰብ ኣይትወከል Förtrösta dig inte på människor. ኣብ ፍልጠትካ ኣይትወከል Förlita dig inte på ditt eget förstånd. ኣብ ዘለካ ገንዘብ ኣይትወከል Förtrösta dig inte på det ekonomi du har. ኣብ ዘለካ ልምዲ ኣይትወከል Förtrösta dig inte i det vana du har i ditt vanliga liv. ኣብ ኩሉ ጎደናኻ ድማ ስነ ኣምላኽ ሓሰብ እዩ Det står, räkna med honom på alla dina vägar. እንተ ደኣ ኣብ ኩሉ ጎደናኻ ንእግዚአብሔር ሓሲብካ Och när du räknar honom på alla dina vägar, እንተ ደኣ ኣብ ኩሉ ጎደናኻ ንዕኡ ተኣሚንካ och om du räknar med honom på alla dina vägar, ንሱ ድማ ነካይዳኻ ከቐንዕ እዩ så ska han jämna dina stigar. ክትዕወት ኢኻ Och du kommer ha seger. ኣይ ክትከስሩን ኢኹም Du kommer inte gå förlust. ብጀካ ኣብ ኣምላኽ ኣብ ካልእ ምውካል ንግደፉ Låt oss endast förtrösta på Herren och undvika det andra. ብዙሕ ግዜ እግዚአብሔር ዝኾነ ነገር ክበካ ከሎ ዝተፈላለየ ጊፍትታት ክበካ ከሎ ኣክን ነቲ ወሃቢ ኣብኡ ትውከል ኣብቲ ዝተወሃብካዮ ትውከል እሞ ብዙሕ ተባላሹ Oftast när Herren vill signa om olika gåvor, oftast det som kan hända är att man förtröstar på det gåvan istället den som har gett gåvan. Och man kan gå förlust. ካብቲ ዝተወሃብካዮ ንላዕሊ ነቲ ወሃቢ ምጥማት ይሕሸካ Så från det du har mer än vad du har fått, låt oss förtrösta oss på den som har gett dig det. ኣብ ኩሉ ነገራትካ መታን ዓወት ክትከብሩ För att du ska kunna ha seger i alla dina områden. ዓወት ካብ ኣምላኽ እዩ Segern är från Herren. ኣብ ኩሉ ጎደናና På alla våra livsområden. ንኣምላኽ ንሕሰቦ Låt oss räkna med Herren. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är segrare och välsignade.